Mitt namn är Liv Björk. När jag var liten så kom en sjukdom som dödade hälften av jordens befolkning. Männen. Bara ett fåtal immuna överlevde. Jag har ofta tänkt på hur det skulle vara om det fanns fler killar kvar. Eftersom att de få som klarade sig är gubbar. Förutom en. Den enda killen i min ålder. Superstjärnan, idolen. Och tönten Adam Jensen. Vart han än dyker upp så blir det hysteri. Till och med mina i normala fall vettiga polare rycks med. Du kommer gilla det. Jag? Ja. Du kommer gilla det. Nu, kolla. Men snälla, jag orkar inte. Finns det där är ju inte han. Men själv, du ser ju att det är Adam. Kom igen. Alltså, de hade inte försökt stoppa den om det inte var Adam. Alltså, de har panik för att den ligger ute. Adam, Adam, Adam. Det är såklart man känner för att jävlas lite. Till och med på en metod om man får dem tillbaka. Det är absurt. Så kommer ingen att sakna mig. Annars kommer mänskligheten att dö ut. Fan. Nu har de inte fått Adam. Den affischen. Ute vid entrén, har ni sett det här eller? Nej, vadå? Jag såg. Gud, du gamla, mycket snyggare nu. Alltså, nu är det ju nästan som man stannar till och bara... Alltså, varför hatar ni Adam? Nej, men Louise, vi hatar honom inte. Om honom, men det är ju helt sjukt att samhället hetsar 4 miljoner kvinnor att jaga 123 män. Exakt. Alltså, shut up. Varför du aldrig kommer få någon? Men få någon? Alltså, skojar du, Louise? Vadå, de är utdöda hela bunten. Lycka till med att få någon. Inte alla. Inte Adam. Nej, just det. Det är sant. Adam, Adam lever. Hej, allihopa. Idag ska vi prata om spänningsreferenser i spice-kretsar. Skoja. Ja. Blir rörd. Men nej. Adam är ju din, det vet ju alla. Exakt. Tack. Puss. Så kom. Koncentrera dig. Alltså, sojabiffar. Allvarligt. Det är gott. Gott. Alltså Saga, det är bara för att det här tillhör din så här coola vegan-image du har börjat köra med. Det är ju det, du måste tycka sånt här skit är gott. Va? Jag sa ju att de såg oss. Det beror ju som sagt på vad ni har för behov, men där går det inte att köra fram. Utan det är bara den vägen, vilket gör att det är ganska enkelt att spärra av. Vad vill du? Hej. Har inte du någon föreläsning att vara på eller något? Om jag hade en föreläsning skulle jag ha varit på den föreläsningen. Men jag tror det, jag vill bara säga här. Och du har gjort det nu så att... Ja, det är lugnt. Det här är min dotter. Ja, exakt. Tjena Saga. Hej. Ja, förlåt, jag skulle bara... Vad håller ni på med? Adam Jensen är i Sverige. Han kommer hit på torsdag. Det är allvarligt. Nej, men jag skulle... Men allvarligt, jag får den här kräksattacken. Nej, men Liv. Vi ses hemma sen, jag ska jobba vidare. Hej då, tjejer. Hej då, mamma. Aj. Men allvarligt. Mitt liv som man. Nej, men... Usch! Fattar du? Alltså, jag kan inte förstå det. Det är jävligt. Det är ju... Ja.
Det är helt, helt sinnessjukt. De har suttit här hela dagen, Saga. Kan inte någon komma och säga till dem att vara tysta? Nej, men på riktigt. Varför skrattar du? Det är inget kul. De är väl glada. De är väl glada. Det ska bli kul, kanske. Oj. Var du positivt inställd till Adam Jensen showen som snart ska börja? Du vill ju träffa honom. Jag vill inte träffa honom. Jag bara tänker så här. Det hade ju varit lite intressant att se honom. Alltså så här, se en levande kille liksom. Mm-hmm. Eller? Du vill se en levande kille? Varför har du inte en t-shirt? Jag kan köpa en sån om du vill. Oj, vad mysigt om en sån. Nej. Jo. Nej, Liv. Kom. Min kompis. Det var inget, tack. Det var inget. Du vill ju ha en sån. Nej. Du vill ha en sån. Ja. Exklusivt klipp. Det räcker inte att vi klättrar på affischen. Folk tror att han är världens helgon. De måste se honom på riktigt. Ja, men din mamma kommer ju fatta att det är du. Men och? Ursäkta. Kan jag bara komma fram? Tack. Nej. Tack. Alltså, min mamma jobbar här. Så... Ingen kommer in. Nej, jag vet. Men där. Hon står där. Hon där. Så det är min mamma. Jag ska bara in och ska ut. Ja, i alla fall så är det superviktigt att vi följer de där reglerna så det inte blir någon strul med arrangörerna, okej? Okay? Ja, okej. Okay, så det var så. Mm. Som är väldigt ljus. Däremot är det viktigt att lamporna kommer bakifrån så att hans hår så lyser upp så blir som en gloria. Men då riktar vi in dem lite mer liksom. Ja. Jag läser säkert du förstår. Visst. Bra. Och sen när han är klar så kan vi. Hej. Är du säker på att du ska vara inne? Jag ska bara kolla tekniken. Alltså videotekniken. Jaha. Nej, det är bara spice-kretsarna funkar inte riktigt. Så det är något fel med spänningsreferenserna och så måste jag kolla lite och så. Tekniken är en trappa upp. Ja, jag vet. Tack! Thank you.
Hallå. Vad gör du här? De som jag jobbar med sa att jag skulle gå upp hit och låna en sån. En penna. Och nu har jag gjort det. Så tack. Du, visst var det du som släppte in min dotter förut? Ja. Vet du vart hon tog vägen? Nej. Det är din sak, det är min sak.